Ja, det är inte jag som ska dansa. Så lycklig är jag tyvärr inte att jag får dansa med fröken Brita Appelgren. Men, icke desto mindre är jag lycklig över att få presentera fröken Brita Appelgren och Mr. Alberto. De kommer att presentera det allra sista på det moderna dansens område, nämligen Tango Foxtrot. Det kommer att ske till tonerna av Mona, en ny Tango Foxtrot komponerad av Helge Lindberg med text av Nils Georg. Komponisten dirigerar själv sitt polyfonorkester och själv ska jag få lov till att sjunga med lite jag. Kinnra viner glöda och alla hjärtan av kärlek blöda. Jag minns två ögon, två läppar röda som mig förtjusar, lockar och tjusar än. Mona, du förtrollade Mona, du höll mig fången med gitarren och sången i Barcelona, bland den röda Tarragona. Jag drömde Mona, kun om heta kyssas glöd. När månen blänkte och i skymning och strängte, ja, månen blänkte när jag tänkte förtrollade Mona, bli min om blott för en enda
Med Oscar den andre gick en hel epok i graven. Det var den 19 december 1907. Samma dag bildades Svenska Musikerförbundet. Under detta tidiga 1900-tal, med dramatiska händelser som Titanics undergång och första världskrigets utbrott, befann sig ännu förbundet i sin linda. Krigshändelserna upptog allas intresse. Krigsprofitörer, gulascherna, levde högt. Då spritrestriktioner infördes och restauranger stängdes, minskade musikernas arbetstillfällen. Göteborgs orkesterförening var en av de många som successivt anslöt sig till förbundet. Spelandet på dåtidens stumfilmsbiografer var en viktig inkomstkälla. Hälften av förbundets medlemmar, 1100, spelar på biografer. 1920 tillträder Branting sin första ministär. Arbetslöshet och nöd präglade 20-talets första år. För att förbättra sin ekonomi arrangerade musikerna olika fester. Med eldskrift ville man inpränta förbundets initialer och märket lyran i det allmänna medvetandet. Television, som så småningom skulle komma att betyda så mycket för alla konstnärliga yrken, inte minst upphovsrättsligt, ser vi här 1930 i dess allra första försök i Sverige. I början på 30-talet var det inte bara världskris, depression och Krygerkrasch. Då kom också ljudfilmen. Orkesterdöden drabbade en stor skara musiker. Förbundet spelar bevekande på sin lyra för moder Svea. På Valand i Göteborg piggade musikerna upp stämningen med en vårkarneval. 1932 började uppbyggnaden av folkhemmet. Till 30-talets problem hörde arbetskonflikter. 500 musiker arbetslösa 1938. Mitt under ett av andra världskrigets mörka år ordnade Stockholmsmusikerna en spårvagnsburen festival. Då freden bröt in 1945 bröt jitterbuggen ut. ...1946 och åren därefter anslöts ateljépersonal till förbundet. Påklädare, sömmerskor, scenarbetare, elektriker, snickare och många andra kategorier. Eskil Eckert Lundin var under tiden 1941-48 förbundets ordförande. 50-talet är biografens gyllene årtionde. Biografmaskinisterna enrolleras i förbundet. För musikerna blev det färre arbetstillfällen. Men istället anslöt sig många andra yrkesgrupper. Djurskötare är ett exempel på den medlemskår som 1982 omfattar 12 000 personer. Ibland charmar är jag bäst och titta på min trötta gest. Den är väl tomte, tomte. Ni andra är och blott små gäss. Jag liknar Aristofanes och han var tomte, tomte. Jag är så slö men lyfter dock ibland mitt tunga ögonlock. För ni ska njuta av min glans som är min och ingen ens. Men jag måste tillstå med ens att jag i fråga om glans har jag konkurrens. Och det är tomten, tomten. Till och med Karl Gerhards glans leknar inför tomtens.
Sista skriket. Sista mordet. Sista flugan. Sista hobbyn. Bästa smaken, bästa aromen, bästa blandningen, bästa priset, bästa kaffet.
värsta sensationen för hårets vård är och förblir Capillo. Thank you.
Vad fliten skapa baras här, och i hemmet råder ordning. Här bekymrar man sig inte för morgondagen, utan lever i sus och dus.
allt bortslösat, ingenting kvar. Grabben med choklad i märg och muster ska det vara i. Börja. Ljungsbro. Vad tror ni jag tänker på när jag säger Ljungsbro? Nej. Jag tänker på en sak som kommer från Ljungsbro. Gissa. Ingen. Nåja. Jag ska göra det lättare för dig. Jag säger premiär. Just det, premiär från Cloetta. Premiär för Cloettas tv-program. Cloetta presenterar Tor Erling och hans orkester. Mina damer och herrar, vår premiärmelodi blir en Dixieland marsch som heter Paducah Parade. Thank you.
Och nu den suveräne American Patrol. Lära melodier. Säg att du menar mig. All of me. Och you are just in love. Du kysste mina läppar, men drömde om någon annan. Bak dina slutna ögon en annan kärlek brann. Du sa att du var kär i mig och tog mig i din famn. Du menade någon annan, för du sa ett annat namn. Men älskling, du får inte gå där och mena. När jag menar, menar jag dig. Att bli kär i en den ena, en den andra håller ej. Kärleken kan aldrig förenas, ett ja och nej. Så säg mig därför vilket du menar. Det är att du menar mig. Take all of me. Can't you see I'm no good without you? Take my lip, I want to lose them. Take my heart, I'll never use them. Your goodbye left me with eyes that cry. How can I go on dear without you? You took the part that once was my heart, so why not take all of me?
there's no one there. I smell blossoms and the trees are there. All day long I seem to walk on air. I wonder why. I wonder why. I keep tossing in my sleep at night. And what's more, I've lost my appetite. Stars that used to twinkle in the sky are twinkling in my eyes. I wonder why. You don't need any license. No, it is not so surprising that you feel very strange at night. Your heart goes pitter-patter. I know just what's the matter, because I've been there once or twice. Your hand on my shoulder. You need someone who's older. I've done with well and blood. There is nothing you can take to relieve the present day. You're not sick, you're just in love. Och nu samba Pepita. Går till dans. Lilla Pepita från Santa Marina. Hon dansar min dans som en stor ballerina. Och pappa Alonso och mamma Rosita, stolta som på över lilla Pepita. Hon dansar sin samba, sin rumba bolero, med dockan som hon kallar sin caballero. Och pappa Alonso han spelar bandero för sin ballerina från Santa Marina. På vårt lilla musikaliska smakprov. En musikalisk smakbrytning, så att säga. Tack för oss. Ja visst, jag får glömma bort det viktigaste. Tag det rätta, tag kloetta. Are lonely.
like divine. Say you'll be mine and love me only. Amor, Vi spelar inte bara på Skansen och Balpalé, vi reser i Folkparken också. För att lära känna de som eventuellt lyssnar på radio. Då spelade vi ofta, innan vi spelade ren dansmusik, ett litet program från en scen. Och för att skapa omväxling så kunde det hända att det inte blev så där alldeles dansant. Men det visade upp våra solister och nu är det Stig Holm som ska spela en melodi av Richard Rodgers. Arrangemang av Harry Arnold. Och den gick kanske inte så där alldeles dansant här och var. Men försök. Ni hänger med, ja. Jag förstår det. Annars får ni väl bara lyssna på Stig Holm i Lover. Stig Holm tackar för era applåder till Lover. Vi ska spela ett nummer till som vi
brukar begagna i samband med scenframträdande i folkparkerna. Men den här gången lovar jag att ni kan dansa om ni har lust. Det var vid den tiden då vi hade byte på pianistpulten. Stig Holm i början av 50-talet flyttade från oss, lämnade oss därhen och gick till Sveriges Radio. Och istället kom Lillgöte, sedermera Göte Willemsson. Han spelade dragspel och det gör som alla vet Hasse Tellemar också. Och de ska tillsammans spela klarinettpolka. Hasse Tellemar, Göte Willemsson. Det skulle vara intressant att veta hur de här två hade placerat sig om vi hade varit gästar utav Grenstakalle som håller på med någon dragspelstävling eller i gammaldans. Det här var vi kunde prestera i gammaldans i alla fall. Nästa solist är en saxofonist som spelade med oss här nere i många, många år. Han heter Ove Rönn. Numera. Jag är musiklärare i Nacka musikskola. Och det är inte förresten den enda som sysslar med liknande. Vi har Gunnar Lundin-Välden sitter där. Han har, om inte samma sak, dock en besläktad uppgift ute i Tyresö. Men de spelar fortfarande med nöje sån här musik också. Ove Rönn ska spela en melodi som heter Poinciana. Thank you.
ett. Vi går vidare i raden av populära 45 och 50 års 50-talens musiker här tillsammans med oss. Ja, han är inte 50. Det är nämligen Jojje Björklund, lika populär som tenorsolist som sångare. Han kommer att sjunga Lilette. Lilette, Lilette, my little violet, won't you please come back, oh please come back to me. I can't forget that lucky night we met, and the way our lips met, oh so tenderly. Your eyes are like the bluest skies in spring to me. Your kiss must be an angel's kiss, 'cause the heaven is what is spring to me. Lilette, Lilette, I'm gonna get you yet. Won't you please come back? Oh, please come back to me. Must be an angel's kiss, 'cause the heaven or hell is spring to me. Lilette, Lilette, I'm gonna get you yet, and the way I do, I know you say I do. And just the ball stroke when I come calling at your front door. Oh, Lilette, I'm gonna get you yet. Jojje Björklund i Lille. Jag måste fråga hur det känns att stå på Val Palé här igen. Det känns skönt, bortsett från värmen, men den vet jag finns. Och det är inte bara värmen från lamporna, det är från publiken också. Det är värmande. Det är skojigt det här. Ja, det är det verkligen. Någon gång så emellanåt. Nästan lite, du gråter inte? Inte alls, inte det minsta. Ja, killarna ser ut att ha kul också. Här känner man ju igen varenda. Här såg vi Stickan Holm nyss. Nu är det Göte Willemsson. Du, ja, det är, jag sa nyss att det skedde ett pianistbyte i början av 50-talet. Och det är ju han som spelar andra delen av det här programmet. Och det är fler som du ser. Hasse Tellemar har vi väl nämnt. Gamla. Henry Wallin. Sven Stiberg. Georg Vernon, för att ta riktigt gamla polare. Kurt Blomqvist längst bort. Jag tror det var en som har varit med allra längst. Ja, det är sen, alltså från 38-39, Kurt Blomqvist. Han var med alldeles från början 38, liksom Stig Holm. Och Arnold Johansson, inte att förglömma, som jag tror spelade tillsammans med oss i
13-14 år. Som vi får höra i ett solo strax. Det får vi göra. Han är numera i radions symfoniorkester, men som jag sagt, de som sysslar annan musik, de kan spela det här också. Och han ska spela ett Bobby Hackett-nummer som heter Singing the Blues. Den känner vi igen. Arnold Johansson i Singing the Blues. Och så ska vi ta en melodi igen med duettsång. Britt Inger Deilig och Stig Abelsson sjunger I Wanna Be a Friend of Yours. More.
of yours. You bet I do. I'll stick around to see you through. Stick even tighter than glue. Greet with a cheerful howdy. Though your road be smooth and cloudy, I wanna be your friend of yours. Just a little bit, just a little bit, just a little bit more. Be your kissing cousin. I know you got them by the dozen. I wanna be your friend of yours. Hey, don't you ever quit. Just a little bit. I wanna be a friend of yours, heter den. Och nu ska vår gitarrist Sven Stibergs spela en egen komposition som han skrev på den tiden vi spelade tillsammans här. Och den heter Blues on Strings. Varsågod Sven. Thank you.
Sven Stiberg i sin Blues on Strings. Och nu en, vågar jag säga, ganska omtyckt svingarrangemang på en gammal melodi. Arrangemanget gjort av Gösta Tiselius. Han spelade under också en följd av år, men inte möjligt att vara här just ikväll. Han har dock arrangerat Dina.
Ja, det var en provkarta på de flesta orkesterns solister. Jag tror det börjar med Jojje Björklund, tenor, Arne Domnérus, klarinett. Rätta mig om jag har fel, Georg Vernon, trombon. Arne Ryskog, trumpet. Göte Willemsson, piano, Hasse Telemar, bas. Henry Wallin, trummor. Har jag glömt någon? Då var det de som spelade. Så är det dags att önska varann godnatt, och det tänkte vi göra på det här sättet. Britt Inger Daly sjunger Good Night Sweetheart. Det är de som ska applåderna. Jag har bara varit med och organiserat det här. Den här gången. Tack hjärtligt, och vi slutar som vi brukar. Om orkestern bara inne sätter sig, så gör Henry Wallin en vad vi kallar kortruff.